allihopa och välkommen tillbaka till min kanal. För er som är nya så heter jag Anna Lilja. Jag jobbar som medium inom transmediumskap, fysiskt mediumskap och mentalt mediumskap. Men jag är också astrolog. Så idag ska vi titta på natalkartan. Och ibland så kallas den ju också för födelsehoroskop eller horoskopskarta, men jag kommer att kalla den för natalkarta. Och vi ska kika på hur den skapas och vad den berättar om en person. För astrologi det är ju ett urgammalt system för att tolka himlakropparnas positioner vid en viss tidpunkt och en plats. Och hur de här positionerna påverkar individens personlighet och livsbana. Och det jag vill lyfta fram med den här videon är vilken otrolig gåva natalkartan är till oss. Och hur den kan hjälpa oss i vårt liv. Hur den kan hjälpa oss att förstå oss själva. Och hur den kan hjälpa oss att vandra i enlighet med vårt själskontrakt. För det är ju precis vad en natalkarta är. Det är en avbild av vårt själskontrakt. Och hur fantastiskt är inte det? Att vi har möjlighet att läsa vårt eget själskontrakt. Jag har tolkat och gjort väldigt många natalkartor under de senaste åren. Och det har varit människor från hela Sverige, från olika bakgrunder och kulturer och samhällsklasser som har sökt mig. Och feedbacken som jag har fått har varit helt fantastisk. Allt ifrån hur det har förändrat deras liv till en kvinna som uttryckte att den faktiskt räddade hennes liv. Det gav henne mod att ta beslut i livet som förändrade utgången kring någonting. Det är efter att hon har fått sin natalkarta tolkad och sett och förstått sin mening i livet. Så responsen har varit överväldigande. Och trots att jag har gjort så många kartor nu så upphör jag aldrig att förvånas över deras exakthet och hur väl det stämmer in och beskriver individen bakom kartan. Så vad är då en natalkarta egentligen? Det är ju en grafisk representation av stjärnhimlen i det ögonblick en person föds. Den är baserad på exakta astronomiska data som visar var solen, månen och planeterna befann sig vid en viss tidpunkt och plats på jorden. Och natalkartan, det ger en översikt av dessa himlakroppars positioner i relation till de 12 zodiaktecknen och de astrologiska husen. Men för att detta ska bli lite lättare att förstå så tänkte jag att jag ska dela med er här en natalkarta och så ska vi kika på den tillsammans så blir det lite lättare att förstå vad det är jag pratar om. Här ser vi ju då den typiska natalkartan. Och här ute så har vi de 12 zodiaktecknen. Här har vi vattumannen och fiskarna. Vi har duren, vi har oxen, vi har tvillingarna, kräftan, lejonet. Här har vi jungfrun, bågen, skorpionen, skytten och till sist stenbocken. Och innanför den här cirkeln så kommer det här som ser ut som tårtbitar. Och varje tårtbit har sin eget nummer. Så det är 1 till 12. Och de här tårtbitarna det kallar vi för husen. Och varje hus de representerar någonting inom kartan och står för något område i livet kan man säga. Och sen har vi de här symbolerna som ligger här ut med kartan. Och här ser vi ju månen till exempel. Så här har vi solen, Merkurius och så vidare. Pluto har vi här uppe. Och det är ju planeterna. I astrologi så kallar vi allting för planeter. Och den här lilla krumeluren som ligger här uppe, den är en väldigt viktig krumelur. Det är den norra noden som talar om vart du ska gå och vandra i ditt liv. Vad du skrev på i ditt själskontrakt skulle vara din livsväg. Och mittemot den, här har vi den södra noden som talar om vart du kommer ifrån. Tidigare liv och vad du tog med dig in kanske de 12 till 14 första åren in i ditt liv nu. Och en natalkarta det beskriver precis varje område av ditt liv. Och den täcker upp det så väl. Och man kan fördjupa sig otaligt. Varje dörr man öppnar så öppnas 3 nya hela tiden. Och så ser vi de här linjerna här. Det är aspekter. Och jag ska förklara lite närmare vad det står för sen. Så, då ska vi se om vi kommer tillbaka. Men i alla fall så har vi ju då som vi pratar om zodiaktecknena. Och så har vi ju husen och planeterna. Och för varje planet så representerar ju det också en aspekt av livet och personligheten och energi som vad de tillför in i ditt liv. Så exempelvis så symboliserar ju solen ens grundläggande identitet kanske man ska säga, eller själen. Medan månen är styr känslolivet. Och så har vi Mars och Venus, Merkurius och Jupiter och Saturnus och de yttre planeterna Uranus, Neptunus och Pluto. Och alla har sin unika betydelse i natalkartan.
Och sen har vi då, som jag sa innan, de här astrologiska husen. För kartan är ju då indelad i de här 12 husen som ni såg. Och vart och ett av de här styr ju ett område i livet. Så till exempel så handlar det första huset om identiteten och din självbild. Medan istället det 7:e huset behandlar relationer och partnerskap. Och vilket tecken och vilka planeter som finns i de olika husen ger information om hur individen relaterar till dessa livsområden. Och så har vi aspekterna som jag pratar om, de här linjerna i mitten av kartan, i blått och rött som det var här. Och det beskriver förhållandena mellan de olika planeterna i kartan. Och de vanligaste aspekterna, och det finns fler, är konjunktioner, det är planeter som är nära varandra. Vi har oppositioner, det är planeter som står mitt emot varandra. Och trigoner, det är planeter i en harmonisk vinkel. Och de här aspekterna, de ger en djupare insikt om hur olika delar av individens personlighet samverkar eller kolliderar. Alltså det ger nyanser av det. Det ger en djupare insikt på ett djupare plan när man går in i aspekten också. Så hur skapar man då en natalkarta? Vad behöver man veta för att kunna göra en natalkarta? Ja, först behöver vi veta födelsedatum, alltså den dag och den år och den månad som individen är född på. Och så behöver vi födelseplats, alltså staden där individen föddes i. Och så behöver vi klockslaget som man föddes, alltså den exakta tiden på dygnet. Vilket är avgörande för att bestämma vilka tecken och hus planeterna befann sig i just vid födelsen av dig. Och de här data används för att beräkna de exakta positionerna för solen, månen och planeterna i relation till zodiaken och de 12 astrologiska husen. Så vad berättar då en natalkarta? Ja, vi var inne på det lite innan, men en natalkarta kan ge insikter om en persons grundläggande karaktärsdrag, potentialer, utmaningar och möjligheter i livet. Och här är några exempel på vad en karta kan avslöja. Du kan titta på personlighet. Solens tecken representerar en individs kärnpersonlighet eller själ, medan måntecknet, som jag sa innan, avslöjar den emotionella naturen. Det kan visa på talanger och intressen. Vissa planetkombinationer och huspositioner kan visa på starka intressen eller kreativa talanger eller karriärsvägar som passar just för den här individen. Så har vi det med relationer. Vi har ju Venus och det 7:e huset avslöjar väldigt mycket om hur individer relaterar till varandra, särskilt i kärleksrelationer. Men där skulle jag även lägga in Merkurius som är planeten för kommunikation. För det är ju jätteviktigt i en relation att vi kan kommunicera med varandra. Så även här, det finns så otroligt mycket att hämta. Och så ser vi utmaningar då. Planeter i svåra aspekter, som oppositioner eller kvadraturer. Det kan indikera områden där individen kan möta motstånd eller interna konflikter. Och den talar om vad som är din livsväg, vad du ämnar göra i detta livet. Tolkningen av en natalkarta, det är en konstform som kräver kunskap om astrologins symbolik och en djupare förståelse för hur himlakropparnas rörelser påverkar människans liv. Och genom att kombinera planeternas positioner, husen som de befann sig i och i de aspekter de bildar med varandra, så kan man skapa en nyanserad bild av en individs inre liv och yttre omständigheter. När man beställer en natalkarta av mig och jag tolkar den, så får man ljudfiler av mig. Ljudfilerna blir vanligtvis ungefär 3 timmar långa, så det finns väldigt mycket information att hämta i en karta. Och jag delar upp ljudfilerna i stycken, så det är lätt att du kan gå tillbaka och hitta och lyssna på dem igen. Precis den del och det stycket som man vill. Och så får du också din karta till dig, så du kan följa med i läsningen och titta på den och förstå och hänga med. Så är du intresserad av att få din natalkarta tolkad, så kan du enklast ta kontakt med mig via min Facebook-sida som är Anna Lilja. Och alla uppgifter finns också i beskrivningen. Så sammanfattningsvis kan vi säga att en astrologisk natalkarta, det är en karta över himlen vid ögonblicket då en individ föddes och används som ett verktyg för att förstå personlighet, potential och livets utmaningar. Och zodiaktecknen, planeterna, husen och aspekterna i kartan, det ger en rik symbolik som tillsammans skapar en helhetsbild av en individs unika karaktär och livsresa. Att förstå sin natalkarta kan vara ett kraftfullt verktyg för självinsikt och personlig utveckling. Och genom att lära känna sina astrologiska influenser kan man bättre förstå sina styrkor, sina svagheter och de utmaningar som man kan möta på sin livsväg. Tack så mycket.